Och det blev 4 fel i första partiet. Resultat nummer 33. Sanna Wedborg, Norskeri. Tävlar på Konstnärsförening och Eva. Och därför 54 Caroline Elgemark. Ledningen av Madeleine Persson, 2 Anita Norin, 3 Matilda Bergström, 4 Fanny Lundqvist, 5 Fanny Lindberg och 6 Karin Söderlund. 6 ligger för tillfället på placering för prisutdelning. Och för att bli placerad måste man ha bättre än 4 fel och 26. Till the time that I found her, old and Jim, and loving him. Then Sue came along, loved me strong, that's what I thought. Me and Sue, but that died too. Don't know that I will, but until I can find me